Hallå. Nu är det väldigt, väldigt många som har frågat om vi kan göra en video där vi visar hur man gör en inbakad fläta i luggen och en utbakad fläta i luggen. Eller överhuvudtaget, det behöver inte vara i luggen, men jag tänkte att det är lättast att visa och man gör ju exakt likadant om man ska göra en där bak med. Och i denna videon tänker jag visa hur man gör en inbakad fläta i luggen. Och det är faktiskt väldigt enkelt när man väl läser. Så först så delar man upp typ en så här bit, det beror på hur brett man vill att plätan ska gå, men vi säger så här mycket. Så bara för enkelhetens skull brukar jag knyta bort det andra håret så här, så det inte stör. Sen då tar man bara det översta lagret här uppe. Och så delar man upp det i två delar, eller det börjar man, men man kan dela upp det direkt i tre med om man vill. Så. Och så tar man den ena biten över den andra. Alltså precis som vanligt när man gör vanlig fläta. Och så plockar man upp den tredje biten. Och tar den över där precis som vanlig fläta. Sen så tar man över denna biten igen. Fast denna gången tar man med en slinga från det håret som är kvar här nere. Så. Och så fortsätter man. Detta. Så tar man till en bit härifrån där det är kvar. Och får med det i flätan. Så fortsätter man fläta. Så tar man en ny bit. Så. Så tar man fläta. Tar man en ny bit här. Och får in det i flätan. Och så fortsätter man sen. Så egentligen flätar man liksom bara en vanlig fläta, fast efter varje slinga så tar man i lite mer hår. Och så flätar man liksom tills det inte är något mer hår att greppa ner eller vad man ska säga. Och sen när det inte är något mer hår kvar kan man bara fortsätta fläta som vanligt. Så här. Om man vill, man behöver inte. Typ här vid. Så tar man hårnålar. Och vissa kan vara med att säga en eller två, men jag kan absolut inte det. För att de bara glider ur, eller så håller det inte upp i min fläta för den blir rätt tjock. Så jag behöver typ 4 eller 5 hårnålar, ibland 6. Ja, jag brukar få kommentarer om att jag har många hårnålar, men ta så många ni behöver, helst så få som möjligt, men ja, jag ska försöka slå rekord här nu med 4 stycken, eller 3 kanske. Nej, alltså det går inte. Man gör rätt eller vad man nu vill göra. Och där har ni en inbakad fläta i luggen. Nu gjorde jag ju den väldigt slarvigt, men ni förstår i alla fall idén och hur man gör kanske. Så ja, jag hoppas att ni lärde er och öva tills ni klarar det. Och jag hoppas att ni gillar det och vi ses på bloggen. Mwah.